kanon, skickar jag artisten liksom. Så kom han ramlande och sen paketerat 3 veckor senare, 1 på Englandslistan. Så snabbt gick det. Helt sjukt. Det är svårt för mig att lyssna på musik utan att så att säga ta sönder den. Här kommer en bil och utkliver världens största artist in i huset. Och inte en jävel fattar vad som händer. Vi var liksom som jävla mullvadar liksom, som halvblinda och halv sprang kring i den här Chiron-studion. Jag hade ingenting till, alltså, jag bodde i min källare där nere på en tältsäng. Så att en hit idag kan man säga är mycket mer värd än vad den kanske var år 2000. Jürgen, det är den enda jäveln som kan ligga etta på Englandslistan och vara deprimerad samtidigt.